Hörni, varmt välkomna in till en ny video. Vi ska prata favoriter idag och det var så länge sedan vi gjorde en sån här video där vi satt och pratade tillsammans. Jag gjorde ju den här typen av videos ganska mycket förut och det var väldigt uppskattat. Så idag har jag tänkt att jag ska visa er 10 stycken av mina favoriter som jag köper om och om igen. Alltså storfavoriterna. Så det här ska bli så roligt. Allting finns länkat under avsnittet precis som vanligt och ni får jättegärna kommentera om ni gillar den här typen av video. För då kan vi göra typ 10 stycken budgetfavoriter, 10 lyxfavoriter som jag alltid köper om och om igen och så vidare. Ni får jättegärna komma med förslag här under. Men jag tänker vi kör igång och så går vi igenom mina 10 storfavoriter. Och först ut så har vi USA-favoriten som jag alltid köper om och om igen när jag är där. Men den går också att beställa till Sverige utan tull. Så jag lägger länk här under så att ni enkelt kan klicka er in. Naturium och deras The Glow Getter Multi Oil Body Wash. Och det är då en olja som blir till en wash, alltså som blir till ett skum på kroppen. Och huden blir så återfuktad att ni aldrig kommer att ha känt er så återfuktad. Jag visade Ställs den här och hon har också köpt den om och om igen efter att jag visade den. För hon bara, hur sjukt att kroppen blir så återfuktad. Och det är med den här så jag behöver knappt smörja in mig efter för att man blir så återfuktad. Så det här är en sån stor favorit. Doftar inte så mycket, så jättebra om man är känslig. Perfekt för känslig hud, all typ av liksom alla hudtyper. Nej, alltså det är min älskling, ni ser ju. Nu måste jag liksom plocka fram en till ifrån mitt lilla stash. Näst ut så har vi Bronsa och deras bronzing mist. Den här har ni hört mig tjata om. Den har kommit i en jättesöt liten travel size, ser ni? Så den kom i en necessär tillsammans med deras gel för kroppen och en sån som man tar ut det med. Men det jag älskar så mycket med den här, det är ju att man vill se glowy, fräsch, lite lätt solkysst ut i ansiktet. Men brun sol brukar vara väldigt svårt att applicera i ansiktet. Så det man gör med den här är bara att man enkelt sprayar. Och det är en väldigt lätt mist som bara fördelar sig jättefint. Jag brukar ta typ toner och lite lätt kräm på kvällen. Låter det sjunka in lite. Sen tar jag några mistdrag av den här. Går över på dekolletaget så här. Och bästa tipset av dem alla, det är att när ni har smörjt in kroppen med brun sol så lämnar ni liksom så här vid händerna. Så ni tar en sån, jobbar så här vid händerna och liksom jobbar ut det sista. Så ni tar liksom som mest mos här borta och mosar in er. Och så när ni har så lite som möjligt kvar, då går ni ner över händerna. Bara ner lite lätt så, överallt. Sen tar ni då misten. Mistar över händerna så att ni bara får ett jämnt, fint, tunt lager över händerna. Då lovar jag er att det inte blir fläckigt eller någonting. Och så låter ni bara lufta in innan ni går och lägger er. Så att den här, alltså man får så mycket glow. Man ser helt solkysst ut som att man kommer hem från semester. Alltså det är en sån otrolig produkt att ha hemma. Kände redan att jag liksom behövde lite kaffepåfyllningar. Jag sitter för övrigt på hotell. Vi har ju tillfälligt boende fortfarande. Vi hyr faktiskt det nu bara till slutet på maj. Och sen får vi nycklarna till vår nya lägenhet. Men den ska renoveras. Så jag tänker att vi ska göra en video. Ja, men när vi får nycklarna i juni, då gör vi ju en tour. Med liksom när ni får se hela lägenheten, se våran vision med hur den ska bli och sen börjar renovering. Och vill ni ha renoveringsvloggar så vill jag veta här under. Vad vill man se? Alltså hur mycket av stegen är det liksom alla val vi gör? Hur mycket av de här grejerna vill man se i en video? Och hur mycket vill man se av själva renoveringen liksom? Krippa kommer ju vara där och jobba hela sommaren. Så jag har liksom en ensam sommar. Så jag får se vad jag ska hitta på i sommar helt enkelt. För att han ska få knega och renovera den här lägenheten. Men det kommer bli otroligt. Den är så ljus och fin. Jag längtar tills jag kan visa er mer av den. Men nu ska vi gå in på nästa produkt. Och näst ut så kommer en ganska otippad produkt. Men som är så viktig. Nämligen tandkräm. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Sensodyne och deras nyhet Sensodyne Clinical White. Jag har använt Sensodyne så länge jag kan minnas. Det är min absoluta favorittandkräm och min mamma, hon förde in mig på det här med munhälsa väldigt tidigt. Hon har otroliga tänder, så vita, fräscha, fina och hon lärde mig verkligen vikten av att borsta tänderna och ha en god munhälsa. Och idag så är det lika självklart för mig som att ha en beautyrutin och som alla andra rutiner. Jag har ju, för er som inte vet, 2 stycken titantänder som jag satte i när jag var 18. Och det som händer med dem är ju att de missfärgas ju inte som de andra tänderna gör. Och jag kan verkligen märka att mina andra tänder har missfärgats med tiden. För det blir ju så när man till exempel dricker kaffe och så vidare att de blir missfärgade. Och då blir inte de andra det. Och därför älskar jag så mycket den här nyheten från Sensodyne, deras Clinical White.
Jag älskar den verkligen för att den jobbar långsiktigt med upp till 2 nyanser vitare tänder utan att kännas stark eller obehaglig på något sätt. För den här ljusar upp tänderna skonsamt över tid. Och den här tandkrämen har 24 timmars skydd mot ilningar så att det känns härligt och tryggt hela dagen. Tandkrämen är också toppen om man till exempel gjort en tandblekning innan och vill hålla resultatet fräscht under en längre tid utan att behöva göra om hela processen. Och som ni vet så jobbar jag ju som frisör och då pratar man ju med kunder hela dagarna. Och det här gör en ju så medveten om hur man känner sig i munnen. Om man känner sig fräsch eller inte. Man dricker ju ganska mycket kaffe under dagarna. Så jag har alltid med mig tandkräm och tandborste i väskan så att jag kan borsta tänderna mellan kunder. Eller om jag till exempel ska iväg på någonting på kvällen. Det kan verkligen låta som en liten grej. Men att ha rätt tandkräm i sin rutin gör en så stor skillnad. Man känner sig lite mer redo, lite mer självsäker. Och Sensodyne Clinical White är verkligen en sån produkt som har blivit en stor favorit hos mig och som jag vet att jag kommer köpa om och om igen. K18 och deras torrschampo. Den har ni också hört mig tjata så mycket om. Det här är, vågar jag säga, världens bästa torrschampo. Jag har många anledningar varför den är det. Dels så är den en blöt formula, vilket kan ju tyckas vara konstigt. Men man skakar den så här för att liksom få runt allting. Sen är den superenkel att fördela. Man bara sprayar i så här. Låter den liksom torka in lite och sen kan man bara jobba in den. Och det som är så otroligt med den när den blir blöt, man kan ju tycka att det blöta skulle förstöra en styling eller att det blir fettigt eller någonting. Men det blöta gör liksom att den går djupare in och kan få ännu mer rengörande effekt. Så den här kan du också spraya perfekt när du typ har tränat. Så har du lite svettigt hår redan. I med den här, ta lite kall luft på fönen bara och föna in det. Så kommer det kännas som att du har tvättat håret. För att det blir så fräscht och just när du tar lite kall luft på det också och bara torkar in det där. Så får du både fräschheten av torrschampot och att du torkar till håret. Så det är ett superhett tips att göra. Sen när den är blöt, istället för ni vet de klassiska torrschamposprayerna, så räcker den så mycket längre. Eftersom att det är pump. Så att du får verkligen ut all produkt och alltså... Allt jag har hört, all feedback jag har hört, det är att folk först kanske är så här: åh, men dyrt för torrschampo. Men den räcker så mycket längre så att det är så värt det. Så att om du har tvekat så lovar jag att du kommer älska den. För att den gör håret så rent och att den räcker så länge också. Sen måste jag såklart slå ett slag för vardagslyx. De här diptykljusen är mina storfavoriter. Jag älskar alla dofter, men det här är en av liksom de fräschaste, härligaste som jag gillar att ha i vardagsrummet eller på toaletten. Nu har jag Rose, den som doftar lite ros. Jag gillar inte ros annars, men just den tycker jag är väldigt trevlig. Och de här doftljusen är ju så bra. Jag kan klippa in en liten snutt här av vad jag har gjort på Instagram. Men det du gör när du har eldat upp de här, för de är ju så fina förpackningar, det är att när du har eldat upp ljuset så ställer du in den i frysen eller häller varmvatten. Tar ut det här stearinet, diskar ur den och sen har du den till dina sminkborstar till exempel. Eller du ställer i hårborstar eller pennor eller vad än du kan tänka dig. Tandkräm och tandborste kanske kan stå här i. Men det här är sånt vardagslyx. Alltså att ge bort det här till någon eller unna sig det själv till högtider när de har till exempel juldofter och så vidare. Jag tycker att det är höjden av vardagslyx och jag älskar ju det, ni vet. Servera grejer på fina brickor, lägga upp små bär i skålar och så vidare. Jag tycker att livet blir så mycket roligare om man tillför vardagslyx i det. Så att man får det här lilla lyxiga härliga varje dag och inte bara på helgen. Utan gör liksom det där lilla extra. Tänd doftljuset, häll upp kaffet i en extra fin kopp. Gör någonting för att varje dag ska bli extra lyxigt. Det behöver inte vara att köpa massa dyra bär. Utan det kan bara vara att lägga upp någonting i en finare skål. Eller ställa upp dina borstar i en sån här fint när du har eldat upp det här. Så det är verkligen mitt tips till er. För in mer vardagslyx och jag lovar att vardagen kommer kännas så mycket roligare då. Även med de små grejerna. Och sen doftljus. Jag länkar de här under också i mina favoritdofter. Näst på tur har vi en riktig budgetfavorit och det är Isadora och deras Cream Bronzer. Den här tycker jag är lika bra som Makeup by Mario som kostar ganska mycket mer. Den här bronzern ser ni är en favorit som jag har använt här. Det jag gör då är att jag tar den här borsten. Den här älskar jag för övrigt från Makeup by Mario. Den är dubbelsidig så den har en större borste där och en mindre borste i andra änden. Så då älskar jag att ta den här i bronzern. Så kan ni få se här när jag applicerar. Lite mer kanske. Alltså den bara smälter in i huden. Är ultralätt. Ni ser här.
Och så bara kan ni jobba in den så här så att ni får ett naturligt resultat. Och det här är i färgen medium och jag tycker att den har i alla fall funkat på mig helt perfekt. Ser ni vad glowy och fin den blir också. Sen kan man lätt ta den andra sidan på borsten och bara liksom bygga ihop looken lite med att lägga det även på ögonlocken lite så här. Får man liksom en bronsig känsla. Ett annat hack är ju också att lägga det här under så känns liksom linjerna lite mer tydlig. Man får lite mer liksom käkparti här. Och glöm inte halsen, ner över halsen för att liksom sätta ihop allt det här. Men ni ser, väldigt glowigt och väldigt fint. Sen till en hårprodukt som ni har hört mig tjata om, även den här. Men Osis och deras Elastic, det är ju egentligen, den marknadsförs som en hårspray men den har värmeskydd. Så du kan använda den innan du lockar håret, plattar håret, gör vad du vill med håret. Den är torr, vilket är perfekt. Om jag har lockat mitt hår så här idag och så vill jag imorgon till exempel locka på det lite grann och inte typ använda en Dyson för då vill jag hellre ha ett blött värmeskydd. Då är den här toppen för att få in värmeskyddet i håret och kunna jobba i det utan att håret blir blött. Så det ni ska göra, det som är viktigt här nu, spraya i så här och inte alltid bara på överhår utan även under. Spraya. Sen ska jag visa er, kolla vad söt den här var från Jerf. En liten necessär som var så fint matchande i rosa. Den här kan jag också länka här under. Väldigt söt i så här handduksmaterial. Då tar ni borsten och så vet ni, man borstar alltid underifrån och uppåt. Alltså så att man börjar i topparna, jobbar sig uppåt i håret. Så här. Och för att ibland kan man tycka när man har sprayat i den att så här, det känns lite, den blir lite sträv. Men när du har borstat ut den så är den inte det. Så att gå alltid igenom och borsta det. Sen börjar du locka det. För börjar du locka direkt på då blir det lite krispigt i liksom, på håret. Så spraya i det. Borsta igenom och sen börjar du locka. Den här tyckte jag by the way var också en söt liten borste. Jag är inte någon jättefan av de här borstarna annars. Men den var väldigt gullig med sina små blommor och så. Alltså det är ett sånt budgettips så jag tycker verkligen ni ska kika in det. En produkt som jag inte kan leva utan, det är spray body lotion. Både den här från Decubal, den tror jag det var Chloé som tipsade mig om i hennes badrumsskåp. Det här är alltså... Nej men alltså kolla, ser ni? Du bara så sprayar. Det är så smidigt. Och så bara så. Ja, vad mycket jag la nu. Men det nu blev det en jävla massa. Men hur bra? Men det finns även till exempel från Eucerin. Det finns massa olika som har såna här spray body lotion. Och det finns inget smartare. När jag ska smörja in mig med body lotion då tycker jag att det är lite jobbigt. Och man ska med kräm och lite sådär. Jag vill att det ska lätt sjunka in. Och har ni sett något enklare än det här? Spray, så. Smörj. Där är vi klar. Sen kan jag gilla vissa andra body lotions för att de är lite fetare eller de har en god doft och så vidare. Men det jag älskar med de här är typ på benen ni vet. Då blir det att jag smörjer inte in benen och så ser de ut som små ormskinn. Utan då sprayar jag liksom på benen och bara smörj jättesnabbt. Och då sjunker det in hur snabbt som helst, håller huden glowy, återfuktad. Ja, alltså det är en så jäkla bra produkt helt enkelt. Så har ni inte testat en sån här så gör det. Speciellt nu när vi går mot vår och sommar, man vill ha lite glowiga härliga ben. Perfekt mellan man kör brunt utan sol och så vidare eftersom den inte är så fet och den inte heller har olja i sig. Så att den här är ett hett tips. Om vi är kvar då på bodyspåret så har jag ett annat otroligt tips till er om ni inte har testat det här. För att göra brunt utan sol i all ära är ju hur trevligt som helst. Men många tycker att det är kladdigt, det doftar äckligt. Det är jobbigt bara att man måste vänta flera timmar. Och den här från Bondi Sands, deras Matte One Day Tan, har jag också tjatat om i flera år. Det här är en så jäkla bra produkt. För att den här får färg direkt så du kan göra det över dina ben. Så att du får liksom perfekt färg på benen. Den blurrar också lite. Så det är perfekt, typ som för mig. Jag har mycket så här, ni vet, jag har haft åderbrock på benen. Jag har små ådernät och såna grejer. Bara blurrar bort allt sånt. Vilket är ju otrolig känsla. Att det liksom får bort allt sånt. Samtidigt som man blir brun. Så som den funkar då är att den är som en brun kräm så här. Jag har faktiskt använt den i ansiktet också, det funkar. Så det är så här. Jag brukar gilla att ta det med borste eller med en sån brunt utan sol-applikator. Jobbar bara in det så här. Så ser ni hur fint det blir. Jag kan lägga in en bild när jag har gjort det på mina ben för det blir så himla fint. Så. Och man kan som sagt använda en sån här. Så bara jobbar man in det så här. Och så får man liksom en brun jättefin ton. Och vet ni vad det bästa av allt är? Det är att när man
duschar eller liksom om du är ute i regn eller så försvinner det inte, för att det försvinner först med varmt vatten och duschkräm. Så att det här sitter, när det har fått torka in så här, då kan man till och med, alltså jag kan inte lova att ni kan ha helvita kläder, för om ni svettas lite eller någonting blir liksom varmt och fuktigt så kan det vara att det färgar av sig. Men jag har sovit i vita lakan, jag har haft vita jeans på mig och det har inte färgat av sig. Utan du får bara en liksom jämn och fin brun ton, och ja, det är så fint att använda på benen och använda på dekolletaget. Men nu typ, man är blek och nu ska man ut och man ska ha en så Capri-byxa eller någonting. Då kan ni snabbt bara fram med den här, med en borste eller en sån där, snabbt lite på, och ni vet att då ser ni liksom jättebruna, fräscha ut utan att ni behöver göra brunt av sol och vänta i 6 timmar. Så det här är en riktig hero-produkt. Jag tycker alla ska ha hemma. Ni kan också använda den med en borste och göra som bronzer om ni vill. Den är ju lite matt i färgen, så jag tycker nog i ansiktet gillar jag mer att använda en glowy produkt, men den är grym på kroppen. Nu är vi tillbaka till vardagslyx och ni vet hur mycket jag älskar eye patches. Jag älskar ju alla typer av eye patches. Mina storfavoriter är nog X-Lash, de har jag till vardags, har de här i kylen. Min favorit är den här blåa eller den gröna, och ni vet ju säkerligen hur de här ser ut. Stora, härliga, gälliga. Men jag älskar ju också att testa alla typer av eye patches. Jag älskar Sensai's eye patches. Ja, jag har en stor kärlek för eye patches. Och de här är också så stora. Och jag kör ju de här, jag tar ju på dem och så går jag en promenad ute. Och jag tycker det är inga konstigheter att man har på sig det här. Men det här tycker jag också är en stor del av vardagslyx. För att eye patches återfuktar ju, dämpar svullnad under ögonen. Så på morgonen man känner sig svullen, glåmig, trött, då går man till kylen, hämtar sina eye patches, lägger på det. Du får en svalkande effekt, du får en återfuktande effekt så att det blir bättre sen när du lägger smink. Men också känns det inte bara lite lyxigt och härligt. Man har eye patches på, man tar kaffen i en extra fin kopp eller någon sån här take away mugg och så går man ut på en promenad. Tycker ni, alltså låter det töntigt att man säger så? För att jag tycker att vardagslyx gör allting. Jag är en väldigt ångestbenägen person. Jag kan känna väldigt mycket stress och ångest inför allting i livet. Och jag har verkligen mina dippar där jag får extremt mycket ångest. Och sådana små grejer som att romantisera sin vardag. Alltså att jag tänker där när jag ligger i sängen. Ja, men ändå härligt. Nu ska jag ta på mig mina eye patches. Jag ska gå en liten promenad och lyssna på en podd. Och jag ska dricka mitt goda kaffe. Och så gör jag det i 40 minuter. Och sen starta dagen och kanske grejer man har ångest för eller stressad över och så. Jag tycker att det är ett sätt att må bättre i vardagen. För att annars skulle det alltid vara att man kanske längtar till en resa eller till helgen eller någonting. Men att man faktiskt kan längta till de här små stunderna av att man gör någonting som känns vardagslyxigt. Jag tycker i alla fall att i min vardag att det ger väldigt mycket. Och jag tycker att det är någonting man ska unna sig. Hitta vad som är vardagslyx för dig och unna dig någon sån liten grej. Alltså det kan vara minsta lilla grej. Men jag tycker absolut att man ska tillföra mer vardagslyx i livet. Sist men inte minst hörni. Det här är väl kanske inte en produkt som jag köper om och om igen. För att den håller hur länge som helst. Men det är en produkt som är värd alla sina pengar och som jag tycker alla borde testa. Och det är hårhandduk. Och inte vilken som helst. Det här är min stora favorit. Många använder ju de här. Jag kan klippa in en bild på dem. Klassiskt hur de ser ut. Jag tycker att många har lite fel form och jag vet inte suger upp så bra och sådär. Så att den här är den bästa jag har hittat. Och det här är ju som en vanlig handduk men den har en ögla så här. Så man liksom böjer ner håret, snurrar in håret, sätter fast det i öglan här bak. Så. Och den suger upp fukten ur håret på ett sjukt sätt. Vilket gör att jag inte behöver stå och föna när det är så blött. Vilket skadar håret mindre. Så om du använder en sån här så kan du ha det tills det är väldigt handdukstorkat. För står du med en handduk annars får du inte ur all fukt. Och glöm inte, du aldrig gnugga sådär. Utan liksom krama ur håret. Men ändå, man får liksom inte ur den fukten som man behöver få ur. Så en sån här hårhandduk, det är guld värt. Ge det liksom till alla kompisar när de fyller år. För det är en sån produkt som man kanske inte unnar sig själv. Som man inte har tänkt på finns till exempel. Så att hårhandduk. Alltså det är, jag lovar er vilken skillnad det kommer göra på ert hår
och på tiden att det kommer gå så mycket snabbare. Speciellt har man extensions, då är det bara ett måste. Alltså då köper du en nu. Har du tjockt hår köper du också en nu. Har man tunnare hår kanske man inte är lika stort behov för att håret torkar snabbt ändå. Men annars då är det du som måste investera i en hårhandduk. Hörni, det var allt för idag. Jag tyckte det här var så mysigt. Alltså jag tycker det är så mysigt att sitta och prata med er så här. Eller det känns som att ni är där framför mig i kameran nu. Och jag tycker det är mysigt att dela med mig av favoriter. Ni vet ju hur mycket jag testar hela tiden. Så det här är verkligen alltså beprövade saker som jag älskar. Och jag har länkat allting här under. Och som sagt, glöm inte att prenumerera på kanalen. Mitt stora mål är ju att få 100 000 följare. Det är ett sånt jävla stort mål för mig att jag verkligen hade velat ha det här inne på YouTube. Så prenumererar du inte så får du jättegärna göra det. För jag tror det är nog helt sjukt att det är så här 80% av alla som tittar prenumererar inte på kanalen. Så jag skulle bli jätteglad om du vill göra det och gilla videon och kommentera som sagt vad mer vill ni se i såna här videos. Vi kan ju göra allt möjligt och dela med mig av favoriter, tips och så vidare. Tack snälla för att ni har tittat, så ses vi snart igen. Hejdå!